Bra. Kom igen nu Micke. Jobba därifrån nu. Kom igen Micke. Jobba ut. Micke, jobba ut från hans... Gå in och ta... Det är bra. Jobba en gard nu, Micke. Jobba på ett svep nu. Ta din vänsterfot och håll in hans ben med den. Jobba upp Micke, tryck ner den och jobba upp på en armbar eller något. Flytta upp din position, dina höfter. Kom igen nu Micke, det är bra jobbat. Kom igen nu Micke, fortsätt jobba på den nu. Ja, fortsätt. Ja, det är bra, det är bra, det är bra. Ta det lugnt nu Micke, jobba metodiskt. Det är... Glöm inte bort ditt högerben Micke, glöm inte bort ditt högerben. Jobba på triangel också Micke.